God morgon, eller god morgon, ja, klockan är 11.35. Jag har ätit frukost alltså, och nu ska vi börja vloggen. Samt jag ska spela in en video som ska komma ut idag. Denna video kommer ut imorgon. Nu börjar jag vloggveckan, så ni får hänga med på det. Så, nu har jag spelat in. Klockan är nu 12.13. Jag ska lägga in filerna och redigera så jag kan lägga upp den. Så nu ska jag redigera. Nu har jag redigerat. Håller på att kolla igenom när nu ska rendera sen. Klockan är 13.35. Så ska jag kolla igenom och sen rendera. Och sen blir det ladda upp på YouTube. Så. Så vet jag fan vad jag ska. Alltså jag var i Tollarp igår. Kollade på matchen. Kollade ni på matchen? Sverige-Tyskland. Och vad tycker ni om den? Vad tycker ni om domaren? Och hur borde Sverige ett straff? Det tycker jag. Jag vet inte vad ni tycker. Kommentera gärna. Nu sitter jag här. Väntar på att min eller dagens video ska bli renderad. Och sitter och kollar på en Jocke Jonas spökvideo. På barnmålare korset när de är där igen. Nu är jag här igen. Jag håller på att ladda upp videon på YouTube. Sitter och skriver lite och gjort thumbnail och allt sånt. Så jag vet inte riktigt vad jag håller på att ladda till drönaren. Sen tänkte jag ut och prova att köra lite drönare. Det kan bli roligt. Och så sitter jag och planerar lite när vi ska till Göteborg och sånt. Där ska vi med vlogga. Jag ska städa lite idag, eller lite plocka undan och sånt. Så idag är det en rädd chill och idag händer det inte så mycket. Men vi ska flyga drönare. En liten drönare, den är inte stor. Den är. Det är ingen sån bauta drönare utan det är en liten drönare. Jag ska visa. Där har vi den. Så den är inte så jättestor men. Den ska jag kunna filma i alla fall. Och nu såg jag att batteriet håller på att dö. Så vi byter batteri. Nu är jag ute och tänkte testa drönaren. Fast nu ser man att börjar det åska och sånt. Men vi får väl se hur det går. Så jag tänkte jag sätter kameran här och så ska vi se om vi får några bilder när vi lyfter. Då har jag flygit lite men det gick inte så bra för att det regnade och så blåste det så den bara så jag krockade med den istället. Men jag hoppas att det kommer lite film i alla fall. Nu ska jag in och äta. Jag har ätit. Och jag är ute igen och tänkte fortsätta flyga lite. Det har blivit finare väder. Det var inte länge det åskar alltså. Jag vet hur går. Vi ska hitta blommor. Nu fick jag det som ett från min mamma. Min mamma är där. Ute i skogen. Ska hitta blommor.
Nu är jag ute och går med nästa hund. Kommer inte ens. Nej, nu går det fel. Då har jag kommit hem igen. Jag har varit ute med Atlas, så vi har varit ute och hittat blommor och lite sånt. Så nu tänkte jag sätta mig och borsta tänderna och lite sånt. Borsta tänderna och göra mig i ordning. Sen ska jag duscha. Och sen ska jag upp och redigera denna bloggen. Denna vloggen.